Hej, hej! Isabelle här. Ja, våren är på ingång och vi letar oss ut efter den långa kalla vintern. Och jag tänkte visa hur vi ska fixa en uteplats, få in lite mer växtlighet och hur vi gör en extra personlig cykel. Så häng med! Nu när våren är på G, då blir man ju sugen på att fixa sin uteplats. Och jag tänkte att vi ska möblera utomhus så att det känns lite som inomhus, för det tycker jag är jättehärligt. Det är kanske någonting som man tycker funkar ganska bra i varmare breddgrader, men jag ska visa hur man kan fixa det även här hemma. Det jag utgår ifrån när jag bygger den här miljön är den här dagbädden. Jag tycker den är jättefin, det kommer vara superhärligt att ligga och hänga i den här. Man kan sitta många i den, man kan ligga och läsa i den. Och det som är så himla bra är ju att den är gjord av metall. Så att jag kan ställa den i trädgården och den tål att det regnas på. Oh, den kanske blir, får lite patina till slut, men det tycker jag bara är fint. Men madrassen då, tänker ni? Ja, det är klart. Den får man behandla som en vanlig madrass till en utemöbel. Man får man ta in eller lägga över en press eller kanske lite plast. Och det jag gör nu är att jag bara tar lite filtar runt omkring. Man kan ju sy ett fint fodral till den också. Som kanske är lite mer regntåligt. Jag för kläden till folkdräkten, det kanske man inte på sig vardagligen. Och faktiskt, jag var inne på ett hembygdsmuseum och då stod det att en rosa folkdräktsförkläde är tecken på dålig smak. Ja, det håller jag inte riktigt med om, men då tänker jag att det kanske är ännu mer lite okej att faktiskt då sy kuddar av tygerna. Då kan man ju titta på dem varje dag och njuta av dem. De är så himla fina, såna här gamla, härliga, vävda tyger. Alla miljöer, både ute och inne, blir extra härliga med en fin matta. Den här är nästan som en stor filt, den är inte så tung, så den kan man liksom ta in och ut. Det kommer bli jättebra här till vår utemiljö. Och bara lägga den på gräsmattan med massa kuddar på. Så härligt! Visst blev det härligt ändå? Och för att få extra mysig stämning, ja, då satte jag upp en ljusslinga, lite mer kuddar, en puff, massa växter. Supermysigt. Och allt det här fick jag ihop för ungefär ett par tusen lappar. Det är inte så dumt. Och nu när jag skaffat nytt, då kan jag också passa på att göra mig av med det gamla. Så jag tänkte att jag ska sälja det här gamla kafésättet. Och det bästa är att använda Blockets app. Ja, då kan jag faktiskt sitta kvar i soffan här och göra allting på en gång. Och så ta en snygg bild först. Ett tydligt vårtecken är att ens krukväxter börjar vakna till liv och så blir man ju lite extra sugen på växtlighet både inne och ute. Men något som man kanske inte förknippar med just Blocket, det är ju växter, men man kan faktiskt hitta stora rackare, mellanstora växter, sticklingar och fröer. Växter har blivit väldigt, väldigt poppis inom heminredning de sista åren och det är någonting som man också märker på andrahandsmarknaden. Till exempel den här stora härliga palmen. Det var en tjej som skulle flytta och hon har lyckats få den så här stor men hade ingen plats i nya hemmet, så hon sålde den. Med självbevattningskruka och allt så jag kunde fynda den. Två andra växter som är väldigt poppis, det är de här elefantöran och palettbladet. Och det som jag gillar med de här är att de är tåliga, lättskötta. Och man kan ta sticklingar av dem och de går också att sälja eller ge bort om man vill det. Jag tänkte visa hur man ska göra det. Palettbladet är lite roligt för den räknades lite som en tantblomma ett tag och glömdes bort. Men nu har den fått en stor uppsving igen och det finns till och med ett hashtag som heter Palettblad Unite som man kan följa. Och den här fick jag som en liten stickling av min kompis Elin. Och förra sommaren så var den så här stor men så klippte jag den lite och friserade den och så blev det vinter. Och den kommer komma igen bara den får lite sol och värme och lite mer kärlek på den. Sticklingar och ta av den här är superenkelt. Man bara klipper, så man har en liten topp, alltså en decimeter minst i alla fall, och så klipper man ovanför en sån där nod, precis var den grenar sig. Sådär. Känns ju lite brutalt, men det blir bra. När man har sin lilla stickling eller topp, då behöver ju den här få rötter. Och i vissa fall så går det att sätta ner den här direkt i en liten kruka med lite såjord. Men jag tycker det brukar vara bättre att stoppa den i vatten så att den får bilda lite rötter först. Och då vill man inte ha för många blad för då koncentrerar sig växten på bladen istället för att bilda rötter. Så att man tar bort lite blad så här.
Oj, nu bröt jag den. Ja, det går bra ändå. Tar vi ytterligare lite blad bara. Så, här. Så vi har några kvar i toppen. Och sen så tar vi den här lilla rackaren och stoppar ner i en vas. Och så får den stå så där en vecka eller två. Och då kommer det bildas små, små, små rötter här i den lilla stumpen. Och här har jag blad från en forellbegonia. Och då har det kommit ut rötter här på sticklingen. Och när de ser ut så här, då kan man sätta ner dem i jord. Om man nu vill skicka sina sticklingar, ja, hur gör man då? Ja, men då tänker man lite som när man köper snittblommor. Alltså man tar lite vanligt hushållspapper, häller på massa vatten så att det blir blött och suger åt. Så, och sen så tar man och lindar in rötterna bara i här med vattnet. Man kan hälla lite extra vatten också i en plastpåse. Så där. Knyter allting ordentligt. Och till exempel som den här växten, forellbegonian, den har ganska hårda, lite ömtåliga blad. Så det skulle jag lägga kanske i en liten låda. Medan palettbladet, den tål ju typ nästan vad som helst. Så den har jag skickat flera gånger i ett vanligt kuvert bara. Man får ju se till att det inte läcker bara. Hallonplantor, monstera, aloe vera, palettblad, elefantöra, succulenter är några av de växterna som jag hittat på Blocket just nu. Och den här, forellbegonian, den ska skickas till Ulla Umeå. Nu när våren är här så blir man ju extra sugen på att cykla, eller hur? Och jag har precis köpt mig en ny fräsig variant på Blocket. Och det är himla bra för att om man vill köpa en cykel på Blocket, om det nu är en stor, en liten dam, racercykel, lådcykel eller lastcykel eller elcykel som är superpoppis, så finns det bra köpguider som man kan titta efter. Med tips och tricks och allt som man behöver tänka på. Och när man gör ett sånt här inköp, ja det beror på om man ska ha en extra fin cykel som kanske kostar lite extra. Då finns det också speciella köpekontrakt som man kan gå in och fylla i och använda sig av. Och så känns kanske köpet lite enklare. Ja, jag har min fräsiga cykel. Men jag gillar inte riktigt att det står en massa saker och sånt. Så jag ska pimpa den och göra den lite roligare. Det är väldigt roligt att ha en personlig cykel. Och en idé är ju att måla den helt och hållet. Men då måste man maskera av så mycket och så. Så jag tänkte att jag behåller grundfärgen som den är. Och målar över de här fula teckningarna och texten med en silverfärg. Och sen kommer jag addera det roliga med lite neonprickar så att hela cykeln kommer bli prickig. Och då kommer den ju verkligen bli personlig och sticka ut lite. Håll sprayburken hela tiden i rörelse och spraya hellre flera gånger än att stå på ett och samma ställe för att täcka helt. För då börjar det rinna och det blir inget bra. Alla färger nu har torkat så det är bara att jag börjar göra en prickig. Och man kan faktiskt använda vilka klistermärken man vill. Eller man kan använda sådana här washi-tape. Grejen är när man har gjort de här klistermärkena sen, då måste man försegla det med någon slags lack. Och det finns som spraylack också. Och vi kommer till det sen. Det funkar ganska bra bara med en vanlig spritpenna att ta bort lite småmärken. Eller man skulle kunna måla små gubbar på hela cykeln om man vill också. Det håller det med. Och nu tycker jag har tillräckligt med fina prickar så nu ska jag bara klarlacka så att de verkligen sitter där de ska och inte försvinner när det regnar eller om jag cyklar för hårt. Det kan ju faktiskt hända. Stänkskärven var ju också tvungen att få en litet mönster. Den kommer bli randig och jag har använt en sån här supercool reflexspray som man kan ha på cykeln också som lyser i mörkret. Och det kan ju vara supersmart att ha. Måste tänka på säkerheten. En annan grej som är lite trevligt att ha på en cykel är en cykelkorg. Och jag har faktiskt tagit en sån här liten förvaringskorg bara. I metall och några gamla skärp. Och jag tänker att jag ska korta ner dem här. Då kan jag spänna fast korgen så här på cykeln. När jag klippte av skärpet till önskad längd. Ja, men då gör jag ett nytt litet hål bara som den här pinnen kan gå igenom. Korgen måste ju också få lite härlig dekoration, så jag har gjort såna här piprensar-pompoms, kallar jag det för. Små bollar som jag bara fäster lite på här. Då plockar jag upp neonen här på prickarna, tänker jag. Prick på prick. Och nu känns det ju onekligen som att cykeln har fått lite mer karaktär, lite mer personlighet som kanske matchar mig lite bättre. Och snabbt gick det också. Reflex på stegskärmen. Jag har satt på lite reflex här på ekrarna. Glöm inte hjälmen.
och lycka till med ett cykelköp. Ja, nu har jag en uteplats med massa växter och en pimpad hoj. Ja, hoppas ni har fått lite inspiration till vårens projekt. Ska jag softa lite så länge?